Okej, då är vi live. Härligt, alla härliga tittare. Ni ser vilka det är. Det är Öystein Rönne. Det är Stefan. Det är, jag ska försöka få till det här. Håkan Bergmark, vår egen sheriff från Angered. Hasse Johansson och Karina. Kul att se er allihopa. Vad vi ska prata om idag har vi inte bestämt, utan vi tar det från höften. Men Hasse, du ville börja, så kör igång. Ja, jag läste igår på nätet att hon Alice Batra, eller vad hon heter, den moderatapan. Nu ska hon bli landshövding i Stockholm, det är jävla aset. Jag kan inte författa hur det finns jobb till de avdankade idioterna. När det inte finns jobb till vanliga människor, varför ska inte hon gå till Arbetsförmedlingen och sätta upp sig som alla andra? Alltså jag blev rosenrasande. Jag gjorde en video igår, jag var så arg, jag trodde jag skulle slänga ut på dator och allting. Men jag tog väck den videon idag, för det var inte lämpligt att vara på nätet faktiskt. Jag var tvungen att ta bort den själv. Nej, du har ju rätt, Hasse. Varför behöver vi landshövdingar överhuvudtaget? För det är ju bara... Jaha, nu är Christer... Stelbena. Öystein, börjar du? Ja, jag kan börja då. Varför behöver vi sådana? Ja, det kom Christer ut. Du får vänta på mig nu, Christer. Jag skyller på Stefan. Ja, Stefan som var med ordet. Jag skyller på Stefan. Men det är så här det går till. Det är så här det går till, det politiska etablissemanget. Mm. Skitstövlarna, som du säger, Hasse, och det finns inte ord för det här. Det är samma belönas. Alltså, så är det. Nu satt ju inte hon så länge i och för sig, men hon har jobbat politiskt ett bra tag. Och då får man de här räkmackorna utdelade. Det är inte alltid pengar rakt ner i lädret, utan det kan ju vara sådana här saker som ofta är det. Reträttpositioner, va? Det kan handla om antingen då landshövding, då, det är så här som bara gör cocktailpartyn till näringslivet och liknande. Va? Och så har de då anställda städare, tjäna till dem också. Och det är så det går till. Man kan också bli ambassadör i något land, Jordanien exempelvis, eller Island. Också ett sådant populärt sätt att tacka någon för, ni vet ju själva vilka som har suttit på de här två ställena, antar jag. Och så går det till. Det är bara alltså att rösta bort skiten, säger jag. Det är enda sättet. De kommer aldrig ta bort det här själva, för det här är ju deras lycka. Så att, ja, jag stannar där. Tack. Mm. Nej, det är ju korruption och nepotism. Stefan. Ja, nej, Hasse, du sa, varför går inte de till Arbetsförmedlingen som alla andra? Hasse, de här människorna, de kan inte klara av ett vanligt jobb. De är helt inkompetenta till att ens börja jobba och torka bajs på äldreboenden, som våra hjältar gör på rätt sätt. Ta det inte fel, ursäkta alla som blir. För det är faktiskt så att de här människorna, det är förbrukningsvaror. Alltså, jag tycker vi skulle bara slakta då allihop, för de är så fruktansvärt dåliga på allt de gör. Och du kan inte ha dem till någonting. Det är gott att sätta en sån människa. Hur fan ska de kunna få ett jobb? De kan ju, det är ju därför de sätter upp de här systemen. Mm. Har du suttit 8 år i riksdagen, ja, då har du pension resten av livet. 62 000 eller 72 000 i månaden. Till du går i pension, får jag tillägga då. Mm. Och sen är pensionen antagligen inte dålig heller. Men... Det är ju det systemet fallerar. Och det är ju samma företag idag. Det är väldigt svårt att jobba det uppåt i ett företag. Om du börjar på golvet så kan du inte bli vd en dag. Förr kunde du det. Då promotade företag. Alltså människor som kunde allting i hela kedjan och hade jobbat uppåt. Det var en styrka. Idag är det svaghet. Idag ska du ha gått på Chalmers eller fått en utbildning. Så helt socialt obegåvad kommer du ut på arbetsmarknaden och har en utbildning och blir anställd. Och gör ett fruktansvärt dåligt jobb. Det är min åsikt. Så att politiker är
Fy fan, jag skulle inte vilja bli det om de kastar det på mig. Tack. Håkan Bergmark, Håkan, broder. Ja, Anna Kinberg Batra, det är bara ett exempel på det allt jag har gått till. Va? I all politik, jag lyfter inte ens på ögonbrynen. Det är precis så som det är, va? Som Östen sa där, ambassadör eller landshövding eller reträttpost hit och dit. Det är kutym, det är precis som det alltid har varit. Däremot har jag en grej som jag vet inte om ni andra här i panelen har uppmärksammat. Det finns ju en ideell nyhetsbyrå som heter Projekt Veritas, alltså sanningsprojektet. De har kört omkring med en lastbil, ja, i New York City som är helt, det är LED-skärmar på lastbilssidorna och bak. Och så har man spelat upp en video där man med dold kamera filmat en forskningschef på Pfizer som erkänner att vi tillverkar mutationer utav covid-viruset för att vi ska kunna sälja ytterligare varianter på våran vaccin. Och de har parkerat utanför Pfizers huvudkontor bland annat med den där lastbilen. Gå in och kolla på projekt, eller project på engelska då, Veritas. Det är ganska intressant. Det är 30 miljoner visningar har den videon bara på Twitter sedan ett par år tillbaka. Och om inte det får folk att fatta vad som är det, Folkhälsomyndigheter och WHO alla håller på med sitt folkmord. Efter att titta på den där så borde poletten trilla ner på de flesta. Vad vi har blivit utsatta för. Tack. Får jag bara hoppa in här eftersom... Eftersom jag har faktiskt lagt ut tre videos med den här Jordan som han heter, hur den uttalas. Ja, Jordan Walker. Mm. Ja, just det, exakt. Dels då själva, ja, de ligger en vecka tillbaka. En kortis på 3 minuter plus själva intervjun. En annan bög förutom då Jordan själv då som han hade som han försökte skaffa sig ett lig med honom. Och skröt då fast det var dold kamera. Och sen en tredje video, det är när de stormar in där. Deras vd är ju faktiskt med där, det är rätt kul. Och i frontlinjen, till skillnad från våra politiker som sitter i en bunker på tal om NATO också. Men han är framme där. Och när Jordan får ett sånt jävla frispel, alltså. Försöker få tag på sig den här plattan som han visar filmen. Stämmer det här? Alltså det är så jäkla bra, så har inte sett den. Det är ganska många som har sett den. Så titta på den. Jag har tittat på de där två. Det är en på 9 minuter, en 3,5 minut. Ja, De är inte borttagna av Google, fast Google har... tagit bort sökresultaten för det här. Jaha, okej. Okay. Men klippen ligger kvar på YouTube, annars finns de på Twitter. Jag har skickat dem till Sweb TV, får vi se om de vågar prata om det. För mig ligger de ju på Sweb Tube och på Rumble, alla de här tre då. Va? Men det är som du säger, va? De är extremt avslöjande, va? Och fattar man inte då, va? Jag menar, då ska man ju gå till försöka få tag på närmaste giljotin, va? Och dra snöret själv, alltså. Det är bra. Ja, man blir ju föga förvånad över det du berättar, Håkan. Jag är inte ett jävla rugg förvånad. Jag undrar om den här poletten någonsin trillar ner för svenska folket. Jag tror inte det. Den har fastnat på vägen ner för termostaten. Den fungerar väl inte riktigt kanske. Så att jag ska bara säga... Det är rost i rören, vet du. Vad sa du? Det är rost i rören. Ja, precis. Jag tänkte att det här termostaten, den öppnar inte och släpper inte igenom. Därför stannade halvhetsbytet. Jag ska bara säga det att Henke från Göteborg här skriver det. Ska alla i panelen med på Hasse NATO-resa? Med vänliga hälsning Henke. Har ni bokat biljetter på min NATO-resa? Ja, det är en enkel resa. Alltså en enkel resa var det ingen retur, så ni tror det, utan ni får ju tänka er på innan ni bokar. Vi ska leta efter granater och kanonmat och lite grann sånt där. Det ska bli jättetrevligt, tycker jag. Ja, tack, jag stoppar det. Carina. Oh, wow, äntligen. Nej, men Anna Kinberg Batra, lantis, va? Jag är inte någon jävla lantis, jag är en skåning precis som Tim och jag vill önska honom välkommen in här. Vi sitter bara och tjatrar. Landshövning, hon,
herre jäkla stackars Stockholm eller vad det nu är igen. Och de som inte förstår sig på vaccinerna är, ursäkta mig, lite röten i huvudet. Som Stefan och Hasse skulle ha sagt, vi måste börja vakna nu, det här är inget skämt längre. Mm. Arbetsförmedlingen vet politiker hur den ser ut till att börja med, nu undrar jag. För Annie Lööf är nästa man till rakning, eller vad säger du till min vän? Ja, jag kan inte snacka som en jävla 08 nu när du har gått igång, Carina. Så jag får nej, då är ni smålänningar igång. Tim, du får prata stockholmska. Nej, det blir ingen nej, som fattar det. Carinas skånska fattar inte ens jag, men nästan. Nej, men alltså jag måste säga, det finns ett problem här med vad Stefan sa. I Malmö kan man arbeta sig upp från grunden. Här är då på falafelkioskerna då, man börjar med att packa upp pommes fritesen och pitabrödet. Sen efter några veckor får man rulla kebabbollarna och när de är rullade får man till och med skära köttet på kebaben. Så här kan man jobba upp om ni vill igen, det är bara att komma ner till Malmö. Eller Helsingborg. Finns ett annat jobb man kan arbeta sig upp till här, Christer, i Malmö, det vet ju du. Det är om jag ger mig ut med lite hinkar i bagageluckan och åker och släcker lite bilbränder. Det kan man också få betalt för här. Eller hur? Det har varit mycket sånt i Malmö. Ja, nej, det är inte klokt. Nej, men just det här som vi har tagit upp nu, det här med den här Batra och lands, vad kallas det för? Landshövding. Landshövdingspositionerna. Tänk hur mycket pengar vi skulle kunna spara och ta bort de här, för att de har ingen funktion annat än att åka ut och käka luncher och spela duktiga. Sen har de väl bostäder, de har ju då traktamenten. Alltså det är inte klokt vad det slösas med våra skattepengar. Och det är ju inte hennes fel, hon tar ju tillfället i akt. Men det är sjukt. Alltså... Jag blir så ilskad, jag vill på sandsäcken när jag hör det. Jag tänkte, det är mer saker som händer i Sverige. Och vi har ju två stycken turkiska partiledare nu. Öysten. Ja, alltså, ursäkta. Jag vill bara replikera tillbaka. Jag fick en liten sån här flashback, jag vill säga, när ni pratade, jag tror det var Carina om arbetsförmedlingen. Det var Tim också. Jag hade ju ett inslag en gång, det var faktiskt flera år sedan. Det var ju då när Sveb-TV hade gått igång, kan man säga, med Micke Vilget. Och det handlade, och det måste ha varit 3-4 år sedan, om just Arbetsförmedlingen. Och jag gjorde bara staplar för att visualisera sådana här rör då, höga då, som man ställde bredvid varandra. Och det var alltså kostnaden för det här. Då tänker man så här, Arbetsförmedlingen säger, ja fan, det är ju bergs jättedyrt va. Men om jag minns rätt, nu har jag inte siffrorna helt klart i huvudet va, men i princip så var då budgeten för Arbetsförmedlingen, det var nästan lika mycket som totalförsvaret och polisen tillsammans. Jag tror det låg på 78 miljarder. Då inkluderas också sådana här så kallade stöd va, och att man företag får tillgång till, och så får de betalt av Arbetsförmedlingen. Jag vet inte vad det kallas för idag. Men alltså, så stor kostnad dras det där jävla skiten med, va? Istället för att låta folk söka jobb bara. Och alltså 78, men jag vet inte vad det är idag, men då var det så. Det är det som man fattar ju inte. Det är 90 miljarder just den förra budgetåret. Okej, okay, du har gått upp. Du kanske försvarat att gått upp lite mer också. Men polisen, hela polisväsendet, inklusive utbildning, ligger på 58 miljarder tror jag. Och då låg totalförsvaret på ungefär, och totalförsvaret, då menar jag totalförsvaret, på ungefär 70 miljarder. Ja, men vad fan? Va? Det här, alltså, Arbetsförmedlingen kostar så mycket då. Säkert inte bättre idag. Och då förstår man ju liksom att det är ett stort svart hål för skattepengar. Det är ju ingenting annat. Ja, jag bara det jag skulle säga. Förlåt, Christer. Tillbaka till din agenda. Jag tycker jag är jättebra just det. Jag tycker vi fortsätter i samma vinkel. Stefan som sitter näst. Varför slösar vi bort så mycket skattepengar? I mig onödiga saker, Stefan.
Ja, det är för att vi kan. Ja, men det är ju staten som betalar, då kostar det ju ingenting. Nej, nej, men alltså det här är ju uppbyggt under så många år, alla koalitioner Sverige har gått in i, alla måste. Vi har ju byggt upp en bild av oss själva som land, som världsförändrare, och alltså till viss del är det positivt, men till viss del så är det negativt. För jag menar, ska man göra en sån sak så ska det ju inte bara kosta landet Sverige pengar, det ska ju kosta utlandet pengar. Det är ungefär som du tar patent på, alltså har du en bra idé och vill ta ett patent, eller skit som Volvo till exempel, de tog aldrig patent på trepunktverket för att de kände att det är någonting som alla bilar borde ha, för det är säkert, och Volvo har alltid gått i bräschen på det. Men samtidigt, Volvo har inte tjänat pengar på det. De har inte blivit så stora som Ford och de här bilmärkena utomlands, Volkswagen, Audi. De har ju tagit patent av skit. Det var folk får inte få till sina bilar. Vill du ha det får du betala för det. Så är det med Sverige också, skulle jag vilja påstå. Vi är ett jävla land som bara ger bort kunskap och går med i massa saker och kastar bort pengar helt enkelt. Det är som ett... Det är så när man är ute på krogen när lönen har kommit. Man är inte så smart. Tack! Håkan? Jo, jag tänkte på det där med kostnaden för arbetsförmedlingen. Det ena är ju att de har väl förmedlat 2 jobb förra budgetåret för de här pengarna. Då. Och sen vet jag inte, om man räknar in tolkkostnaderna i samband med arbetssökande. För det är, alltså, har ni besökt en arbetsförmedling? Jag besökte arbetsförmedlingen här i Stockholm för 4 år sedan ungefär. Jag hade en period när jag slutade med byggställningar och skulle sadla om. Då tänkte jag har rätt till A-kassa, men då ska man anmäla sig på arbetsförmedlingen. Så jag gick dit i Skärholmen där jag då tillhörde. Och tänkte, helvete vad folk det var här då. Jag kom tidigt, va, så du fick samlas i en korridor där. Ja, men det visade sig ju att för varje som kom dit så hade de med sig en tolk. Så stod 80 pers där och skulle in. Alla hade en ledsagare med sig som skulle tolka. Jag vet inte om man ens räknar in, de har ju lön från skattekistan, va. Så det är mycket möjligt att den här tolkkostnaden ligger ovanpå de här 90 miljarderna. Och så, som sagt, de har lyckats förmedla ett jobb, jag tror det var i Boden. Och ett jobb i Gällivare och ett i Ystad eller vad det var. Det är resultatet av de här skattemedlen. Tack. Ja, Stefan innan Hasse, du ville komma in där, Stefan. Ja, nej, jag ville bara prata med arbetsförmedlingen. Jag gick ju också till arbetsförmedlingen, man kan ha varit, ja, innan jag började mitt förra jobb. Så slutade jag på ett annat och var tvungen att gå, eller så jag gjorde jättemassa grejer. Men nu fick jag åka till arbetsförmedlingen för att anmäla mig då, för att få A-kassa. Det är bara här, är bara en historia. Och sa till hon tjejen, hon kom till det, att jag ska anmäla mig. Ja, du får sätta det här i ett rum. Och så fick jag komma in. Ja, nu får vi ju skicka dig. Skulle jag bli skickat massa kurser? Och vi skulle lägga upp ett CV. Jag skulle ha kurs i det. Jag skulle ha kurs i massa grejer. Och du vet, vi var möten varje onsdag och torsdag. Men jag sa, vad är det här för något? Eller jag fattar att det... Nej, men det är ju, alltså det tar ju tid. Tar tid, sa jag. Jag har ett jobb om 2 veckor. Så kan jag lika gärna skjuta mig. Ja, lycka till, sa hon då. 4 dagar senare ringde han och sa det. Du kan avvarma mig nu för att få ett jobb. Nej, alltså. Nej, men alltså alla de här. De vill ju ha in folk i ett ekorrhjul där du går och liksom och gör massa grejer. Du har ju inte tid att söka jobb på de här jävla ställena. För du har så mycket saker annat du ska göra. Jag förstår. Lägg ner skiten. Ja. Lägg ner arbetsförmedlingen. Tack. Sheriffen.
Hasse. Ja, jag måste hålla med Stefan. Lägg ner skiten. För det bara sitter en massa generaldirektörer och direktörer och höjder och tjänar pengar som fan och gör ett jävla skit som de ska göra. De vet inte vad de är tillsatta för. De bara ska vara där. Jag åt helvete med dem. Jag håller med där, Stefan. Men nu tänkte jag, ja, du har ju hört det här Christer förut, så du, men jag tänkte jag dra ett par historier emellan här nu så vi får lätta upp stämningen lite grann. Är det okej eller? Kör alltså. Jag har ju hört den Christer, men jag kör i alla fall då. Det var så här att Bellman var på läkarbesök. Han hade fått kraftiga brännskador på båda öronen, så doktorn frågade, hur gick det till? Jo, jag stod och strök när telefonen ringde, men jag tog fel på telefonen och strykämnet, svarade Bellman. Men du har ju bränt på båda öronen, sa doktorn. Då svarade Bellman, ja, jag var ju tvungen att ringa ambulansen. Ja, nej, du körde den igår, Hasse. Jag skrattade så gott. Sen ska vi ta en till innan jag fortsätter den. Bellman skulle lära sig att fiska, så han köpte ett metspö och ett isborr och gick till en is. Men när han började borra så han röstade ur honom, det finns ingen fisk där under isen. Då flyttade Bellman på sig något på isen och började borra på nytt. Men då sa rösten igen, det finns ingen fisk under isen. Då vände sig Bellman om och frågade, hur vet du det? Då sa rösten, för att jag är vaktmästare över ishallen. Ja, tack. Det var det roliga jag ville förmedla just nu. Tack. Carina. Ja, det är fantastiskt med Hasse-sheriffen. Vi behöver fler som Hasse-sheriffen. Men ja, arbetsförmedling är ingenting vi behöver. Och fan om man inte Försäkringskassan heller. När jag åkte bussen igår så tänkte jag, vilken jäkla kö det är utanför. Ja, musköter allihopa. Eller massajfolk heter det ju. Ja, just det. Jag måste komma ihåg i Tim vad han lär mig. Jag glömmer tyvärr hälften, Tim. I'm sorry. Har egentligen, jag måste ställa den frågan, har Stefan Löfven, Magdalena Andersson besökt Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan och slöseri med skattepengar? Ja, fy fan, det går både till Spanien och Grekland och en till våra uteliggare och fattigpensionärer och till bra polislön och nu ska jag bara skoja lite med det Tim, men det behövs kanske lite till Tim också. Got you. Tim, det är din tur. Tim, jag får väl också ta några roliga historier då och bygga på här på Hasses lite, tänkte jag. Men den första är från Anders Bengtsson här. Bert Karlsson vill lägga ner landstingen. De fyller ingen funktion. Och då lägger jag till, jag tycker vi kan lägga ner Bert Karlsson också. Han fyller inte heller någon funktion. Så att, Det går ganska fort att göra. Han är rätt så meningslös. Men sen har jag en rolig, om ni har hört den här. Det var en kompis till mig, säger vi. Han skulle gå ut en kväll. Och han la sin sista Viagra vid sängbordet. Gick in och tog en dusch. Problemet är att han hade glömt att stänga buren till sin papegoja. Så den flög ut och flög omkring. Och när han kom ut ur duschen, då sitter hans papegoja där och hackar fint på den blåa tabletten. Och då skriker, vi kan kalla han Roffe, min pårobben. Vad fan Nisse håller du på med? Det är min sista. Jag skulle gå ut och få ett nyp ikväll. Hur fan ska det nu funka för mig? Så han blev skitförbannad och tog Nisse och slängde in han i frysen. Och sen gick han ut på nattklubbarna. Han glömde bort Nisse i frysen. På vägen hem så tänkte han, fan också, jag slängde in Nisse i frysen. Han är ju stendöd. 35 minus. Fan kunde jag glömma det. Kommer han hem och öppnar frysen. Det bara rinner vatten överallt. Allting är smält. Och där ligger Nisse helt svettig och levande. Och frågar, hur fan kan du ha överlevt Nisse? Det är 30 minus i frysen. Har du någonsin försökt att bända upp låren på en djupfryst kyckling någon gång? Ja, vi ska ju skratta lite. Men om vi kommer tillbaka till allvarligheten där, Öystein, du får komma in en sekund bara. Jag tänkte ta upp det här med
faktiskt med landstingen. Det är ju också ett monumentalt bedrägeri mot svenska skattepengar. Mm. Ditt avdankade socialdemokrater hamnar. Öystein. Ja, jag vill ändå fylla på med tack för alla roliga historier. Det var verkligen kul. Alltså, shit, pommes frites. Jo, det här med Arbetsförmedlingen. Jag har också varit såklart då, på Arbetsförmedlingen för typ, ja, vad var det, 5-6 år sedan. När jag slutade på mitt sista företag som jag spelar ingen roll vad jag jobbar som. Men då jag fick ett avgångsvederlag som jag klarade mig på drygt ett år. Och sen A-kassa. Sen började den ta slut då. Alltså, då började jag skriva ganska flitigt på Newsvoice faktiskt på den tiden. Jag skrev ganska många artiklar där. Ganska frispråkigt också, va. Och då var det så här att det var ju lönlöst att försöka få ett jobb. För att varenda HR-avdelning googlade personen, va. Och då fick man upp det som jag tycker om saker och ting. Och då, jag har aldrig hört så mycket ursäkt i hela mitt liv. Va? För jag sökte ganska kvalificerad jobb. För jag visste att jag var kvalificerad inom en ganska smal sektor. Men hur som helst, för att kunna förlänga då det här med att söka jobb. Jag sökte faktiskt till och med på en pizza. Nej, på en thai-krog som diskare. Jag fick inte det heller. Men då fick jag så här erbjudande om jobbcoach. Med, alltså, att gå hos en jobbcoach. Det var ute i Kista, tror jag, va? Tänkte jag, ja, fan. Då fick man ju pengar också. Tack alla ni skattebetalare. Jag beklagar. Jag tycker fortfarande att det är skit i alla fall. Men jag vill berätta en kort historia därifrån. Det är i det rummet med jobbcoachen. Där satt ju då, förutom jag då, så var det då 4-5 till då invandrare. Och de kommer alltid från Bangladesh till gud allt. Men det intressanta var ju där då att den här coachen, som i och för sig var jättetrevlig kille, själv då från Bosnien, men han var svensk egentligen, född här. Så där. Han var jättetrevlig på alla sätt och vis, va? Men det var ett jävla bedrägeri, alltså mot folket, mot dem och inte minst arbetsgivarna. En tjej, hon kom från Bangladesh. Jag måste bara kort berätta det här, hur det kan gå till, alltså hur falskt skiten är. Då hade hon sökt en del jobb. Hon var ekonom. Hon var utbildad ekonom, alltså kvalificerad. Så hon hade sökt jobb då på ett företag som någon sorts ekonom. Då skulle hon göra en test, vilket är ganska smart att ha en test för att se kompetensnivån, både i språk och kanske ekonomi och en med tredje. Och då fick hon gå till ett annat rum. Och då klarade inte hon av liksom alla frågor ens en gång, va? Vad gjorde du? Då kom den här coachen och hjälpte henne att svara på frågor så de ska liksom bli rätt. Men vad fan, då har ju han lurat den stackars arbetsgivare som tänker så här, ja, men det här var ju bra svar. Det här är en klipsk kvinna från Bangladesh. Jag har bott i Sverige för sig ett bra tag. Hon var ganska tafflig på språket efter 20 år fortfarande. Men ändå, vilket bedrägeri. Så här går det till. Och den här coachen, hela det systemet som var då, det här var 4 år sedan, det blir för fan skattefinansierat också. Så han lurar både staten, alltså skattebetalarna, och en eventuell arbetsgivare som ska anställa den här kvinnan som inte alls klarade av det som egentligen hon var satt för att göra, som de försökte då lura arbetsgivaren och tro att de klarade av. Det var en lång historia, men jag vill bara fylla på med den. Det är en egen erfarenhet då utav det hela. Sen valde jag att själv gå i pension frivilligt vid 61, och det är nu jag är 65. Jag räknar ut att jag har råd med det, men det är en annan historia. Tack. Tim. Jag glömde ju säga något om Arbetsförmedlingen, för fan. Ja, här i Malmö hade vi ett jättefint konserthus innan, och det vet ju du, Carina, kanske var det ligger, kanske någon annan också. Men borta vid Amiralsgatan, Föreningsgatan, det är Arbetsförmedling nu sedan många år. När man kör förbi där, ja, säger vi 8:30, 8:45 innan öppning, det är hundratals människor där. Och jag känner, ibland tusentals faktiskt, men 400-500, det är otroligt. Och jag känner en tjej som jobbar där, ansvarig för någonting. Jag vet inte exakt vad hon gör faktiskt, men hon säger det ibland i alla fall när hon får till sig några glas vin, att det är för jävligt. De är hotade, och det är inte bara om man ser folk, utan folk kräver det ena med det andra. De ska ha hjälp med att fylla i blanketter, antingen till sånt här stöd eller coacher eller jobbsök på sitt eget språk. Och de får igenom det mesta. Jag har gått in där en gång för några år sedan. Det finns papper och lappar och grejer över alla väggar, överallt, på alla språk som finns. Och som sagt, det är allt från vilket land som helst, alltså juggar, greker, italienare. Det är inte bara Malsifolk. Hon hävdar att de är jättehotade från de som är i gängålder. Vad är det här nere i Malmö då? Ja, det är väl från 4 till 55. Men egentligen är det kanske de som är runt 25-30 då.
och de är rädda och liksom, de gör vad de säger. Och det har jag hört också från socialtjänsten och från Försäkringskassan. Nu vet jag inte hur utbrett det är, men en sak är säker. Det är helt klart att de har satt i system hur man kan hota vissa folk för att få bidrag, att bidragen inte upphör och att blanketter fylls i så det ser ut som att de inte fuskar. Så det är jättesvårt att komma åt så länge folk blir rädda. Vi vet vart ditt barn går på dagis och så vidare. Tack. Mm. Stefan? Ja, jag tycker, så här tycker jag, och det gäller mig själv också, för det är alla människor. Är du arbetslös, inte har ett jobb, du har ingen psykisk eller fysisk diagnos på något sätt som gör att du inte är anställningsbar, så ska det fan vara så lite grann som man ser i filmer ibland. Du får ställa dig på ett jävla torg och så kommer det in bil efter bil och plockar upp folk för dagsverke. Liksom. Idag jag behöver en elektriker, jag behöver en jag behöver det och det och det. Kommunen kommer in med en lastbil och bara, vi ska plocka skit i dikerna längs motorvägen idag. Jag behöver 20 personer. Och så får du en tusing för det liksom. Jag menar, då vill inte folk längre vara arbetslösa. Då vill de faktiskt ha en stadig arbetsplats. Du blir av med problemet. Och du jag blir så retad på det här med folk. För jag vet, jag var arbetslös en gång efter när jag gjorde lumpen faktiskt. Jag var arbetslös i 8,5 månader. Och jag kände riktigt hur latmasken i mig började krypa fram. För du vet, man hade inget syfte den här dagen. Man hade inget syfte. Du vände på dygnet, man drack på måndag och man, ja, skit om det är lördag eller fredag eller om det är torsdag. Eller... Alltså hela livet blir ju galet, som jag säger. Och det är så jävla viktigt att människor, barn också, för vi är barn allihopa egentligen. Jag är i alla fall fortfarande ett vuxen. Ja, det vet jag, Stefan. Det har vi visat tillsammans. Ja, nej, men jag menar, man är ju ett barn lite grann fortfarande. Och det anser jag var väldigt fint. Men man måste ha rutiner. Du måste ha liksom, du måste veta vad som händer, annars funkar inte vardag. Så är det bara. Ja. Hasse, du vill komma in. Jag ska ta en historia också om Arbetsförmedlingen faktiskt, men Hasse först. Jag tänkte fråga Stefan, hur fan fick du jobb då? Då du sa att du inte har några handikapp, man är frisk och så vidare. Då undrar jag, hur fan fick du jobb då? Nej, jag bara skojar. Jag tänkte jag måste reta med dig, Stefan. Och sen det här att man inte är vuxen, inte jag heller. Jag är 80 år snart. Jag är lika barnslig som en 7-åring. Alltså, jag kommer alltid att bli det. Jag måste säga det här, så jag har faktiskt aldrig sökt ett jobb som jag inte fått. Nej. Så det är rätt bra man är på mig. Så är det faktiskt. Det kan nog, tycker jag, Stefan. Absolut. Ja. Innan Håkan så ska jag ta den här historien med Arbetsförmedlingen. Mm. När jag hade mitt företag i Sverige. Och vi var ganska stora i transportbranschen. Då ringde Arbetsförmedlingen varje morgon. Och sa det, vi har 5 eller 10 eller vad det nu var, fyllon som sitter här. Har ni något flytt eller någon lasthjälp eller någonting så att de kan få ett jobb? Ja, så jag behöver 4 man eller 5 man, 6 man, vad var det nu än var. Ja, men det viktigaste är att du måste betala dem svart. För att de här sover på gatan. Så alltså, Arbetsförmedlingen bad oss att bli kriminella. Ja. För att betala svarta löner är ju egentligen kriminellt. Men de sa det är det enda sättet till de här lirarna. Och de var jätteduktiga arbetare. De var ju på fyllan redan 6 på morgon. Men de jobbade bra. Och på den tiden kunde man ju få ut pengar från banken. Så jag kunde betala dem svart. Det är preskriberat så jag kan erkänna. Men det var Arbetsförmedlingen som bad mig att betala dem svart. Och de satt utanför där på Kungsholmen, Arbetsförmedlingen. Och då kom de ner 4, 5, 6 personer, vad vi nu ville, eller kunde ta.
Och de kom ner och fick kanske 50 spänn i timman eller vad det är, någonting. Va? Så att... Ja, det finns många sidor på det. Håkan, förlåt. Ja, Tim ville komma in före mig. Ja, jag var jag faktiskt. Jag var bara tvungen att... När jag tittar på alla... Carina, du har telefonen på fel sätt så jag ser inte ditt finger. Ser du nu då? Jag skulle lägga till en kortis om Carina faktiskt. Jag skulle säga det till fröken Bångdahl då. Vi är ju alla här män med hatt. Har du ingen sopsäck hemma eller någon svart sjal eller någonting så du passar in i det nya Sverige? Nej, jag har bara nästa vid att du kan ju skånska, va? Så lägg av, va? Så prata nu skånska. Vi förstår vad du säger nu då ju. Man tar bussen till Lund och sen tar du trean fram och tillbaka så åker man förbi Tims hus. Men det var inte det jag skulle säga. Jag kanske är snyggare utan glasögon. Kanske ni ser mig bättre. Jajamensan. Jag ser mycket bättre nu då. Men arbetsförmedlingen, min bror gick ju på arbetsförmedlingen. Då sitter de knappar på telefonen. Så frågar min bror så här. Är det lekstuga? Vi är här för att söka jobb. Ja, men håller inte du käften så tar vi alla dina pengar från dig som du har rätt till. Vad är detta för system? Jag kan detta systemet, jag är äldre än du. Hur gammal är du? Frågar han henne då. Ja, jag är 25 år. Jag kan det här och jag är det är därför jag är arbetsförmedlare. Men jag har ett jobb till dig. Ja, men detta jobbet som jag tittar på nu, det finns ju inte ens på något industriområde i Helsingborg. Nej, men det finns i Kävlinge. Nej, det finns inte i Kävlinge heller. Jag ska ju ha ett jobb där man kan komma till där jag har arbetskamrater och en chef. Nu tar du detta jobbet som finns. Annars har du ingenstans att bo. Var är min bror nu? Han är uteliggare, hemlös. Alltså jag gråter varje dag. Jag vet inte hur länge han lever. Han ringde mig för några dagar sedan och sa så här. Carina, jag är döende. Okej. Okay. Alltså det är det nya Sverige. Välkommen. Alltså vi måste göra någonting åt det här. Tack för mig. Förlåt om jag avbröt Håkan och allihopa. Ja. Jag beklagar verkligen detta. Det är fruktansvärt att höra. Ursäkta att jag tog ordet här bara, men jag kan inte låta dig bara. Ursäkta. Ja, innan Håkan, Stefan, du hade någonting att säga? Nej, men det är där vi svenskar kan komma. Vi måste komma tillsammans. Jag har funderat på det så många gånger och jag har även haft i mina dagar folk som har bott hos mig som inte har lägenhet och sånt där. Men det kan vara ansträngande, men samtidigt det handlar om att ändra ett beteende och få folk till att ändra ett beteende helt enkelt och känna hopp igen. För får du hopp, känner du ett hopp i hjärtat, så är du väldigt ändringsbenägen. Jag har jobbat ihop med en kille, han Mundahl, för 25-30 år sedan var han världens knarkare. Han var en sån här gubbe, han drog liksom på knarkfyllan ett köksbord genom fönstret rätt ut, bara på andra våning, rätt ner i trädgården. Och en gubbe gick på utsidan, fan håller på med. Skit i det, för fan, jag vädrar hur mycket jag vill. Ja, men alltså det blev ett skämt. Men det är ju allvaret i det. Det är som han sa, jag kunde vakna på morgonen och hade en jävla B20-motor. En Volvo-motor i köket. Som jag antagligen på knarkfyllan. Och, ja, men den ska jag fixa till. Jag har fått någon knarkkompis till att bära upp. Och du vet det här, misären. Nu pratar jag om dig, Carina, och din bror, men... Alltså det finns faktiskt folk som du behöver bara en liten stöttning, vardagsstöttning varje dag, en stöttning. Du behöver någon som hela tiden är där och petar lite grann och liksom app. Ja, just det, ja. Så var det. Så är det faktiskt. Det är kärleken i våran hjärtan, överför man det till personer om till slut, så det blir lite grann som grinchen på jul. Dodum, dodum. Till slut så börjar hjärtat slå liksom på dem. Och då får de en helt annan syn på allting. Och
Men jag menar, så länge du blir pissad på av samhället och absolut då av våra olika sociala, alla de här jävla ställena, de skiter, för det, de människorna som sitter där, de har inga hjärtan överhuvudtaget. Det var därför de blev anställda. Du skulle aldrig kunna ha ett jobb inom det sociala om du hade ett hjärta, för du hade blivit sparkad på en vecka. Så att det är det här jag menar, det är fel personal, fel plats, fel människor, fel instanser överhuvudtaget. Vi behöver ordna om allting, tycker jag. Det är min känsla av detta i alla fall. Tack. Och beklaga. Ja. Tack så mycket, Stefan. Jag tänkte byta ämne lite grann, men det hör lite grann ihop. Jag tänkte på det här som kallas landstinget förut, som idag döpt om till regioner. Det är ju också en sån här pengaslukande organisation. Varför ska till exempel i Stockholmsregionen 38 högst avlönade politiker utan varken sjuksköterska eller läkarutbildning styra och ställa över hur sjukvården ska utföras? Det är fullständigt absurt. I Norge har man gått ifrån det systemet, och där har man fått en kraftig förbättring i både arbetsvillkoren för de som jobbar inom vård och sjukhus. Och man har fått, ja, man har höjt kvaliteten helt enkelt genom att skippa det här med politikerstyret. Så det är mycket sånt i Sverige. Sen jag tänkte leta upp här att inom just regionerna och sjukvården så skulle politikerna bestämma hur man dödförklarar en patient som har avlidit. Politikerna satt och diskuterade saken, och då kom de fram till, för att utfärda en dödsattest ska man betrakta det när hjärtat har stannat eller när hjärnan har dött. Då kom de fram till att det måste vara när hjärtat har stannat, annars blir vi av med jobbet. Det ska jag byta uppkoppling nu så jag försvinner en stund. Det är lugnt, Tim. Jag vill bara, får jag bara flika in där? Den här killen, jag tappar lite. Ja, kör Stefan. Jag ville bara säga det om den här killen, han som kastade köksbordet genom fönstret och hade en B20 motor i köket och så när han vaknade. Han gick i pension nu, 67 år gammal, och har jobbat de sista 17 år sedan, eller 15 år. Som arbetsledare för 20 personer. Klanderfri, drogfri, allting. Alltså världens bästa människa. Så att jag menar, det finns hopp. Jag menar, han var 50 när han la ner skiten liksom. Och han har bra ekonomi idag. Han har han kör motorcykel. Och, ja men du vet, sådär. Lever livet. Jag ville bara säga det att det har inte med ålder att göra heller. Det har med inställning. Så är det. Och hjälp. Ja. Givetvis hjälp. Rätt person som hjälpte han. Så är det. Tack. Ja, men det är det kanske därför de kör balkongflygningar med damer. Ja. Tim, kör. Ja, jag vet inte riktigt var vi är någonstans. Men jag tänkte på landsting. Snabbt. Va? Landsting. Ja, nej, det har jag redan tagit upp. Jag la ner Bert Karlsson. Men jag tänkte, det fanns ju sådana här nere i hamnen i Malmö förut där man kunde gå ner och ställa sig och bara vänta då från 4-5 på morgonen till olika dagsverken, som du sa innan där, Christer. Jag tror inte det finns längre. Finns det någonstans i Göteborg eller Stockholm? Jag tror inte det finns kvar, va? Jag har inte sett det. Jag vet faktiskt inte, för det här var ju början 1900-tal när man alltid gjorde så. Det var ju kutym. Hasse? Ja, när vi pratar om folk som har det besvärligt och så vidare, så ska jag bara visa här att jag fick den här tidningen från Faktum som vi samlar in pengar till. Om ni kommer ihåg, vi fick ju in 23 600 kronor. Och jag ska bara visa här. Om ni ser den lilla rutan som jag har ritat in där. Den notisen fick vi från Faktum.
Och jag tyckte jag hade en liten bild. Och jag tänkte att vi kunde väl få lite mer utrymme med tanke på hur mycket pengar vi samlade in. Så jag blev faktiskt lite besviken tillsammans med Joakim då, för att de hade lagt så mycket krut på den här gubben som är på första sidan här, och var med honom som var så märkvärdigt, det blir jag inte, va? Så att, och jag tycker det, den här tidningen är bra, den tycker jag ni ska köpa för att stödja de här människorna som har det väldigt jobbigt, som Stefan var inne på förut med den killen då, va? Så att det var bara det jag ville säga i passus till det vad Stefan sa innan. Tack. Stefan, du ville komma in. Ja, nej, alltså jag har så mycket i huvudet. Nej, jag vill säga det. Jag har ju en faktumförsäljare utanför Systembolaget i Kungsbacka. Han skriver väldigt mycket i faktum. Han är, alltså, han skriver bra. Han gör reportage och han gör alla de här. Alltså han är svinduktig writer. Alltså han skriver jättebra. Men då sitter han där. Men, så jag vet inte, får han betalt eller är det bara gratisjobb han gör eller... För han gör ofta inlägg och får helsidor och två sidor ibland. Och det tycker jag är jävligt positivt att de släpper in dem faktiskt. Så att de själva får vara med och delta i sin egen tidning tycker jag är jättepositivt. Så det är bra. Tack. Det var bara det. Ja. Jag tänkte nu i sista kvarten här, om vi kör en timma. Tim, du vill komma in. Ja, jag tänkte bara säga så liten kul grej också snabbt till Carina och alla er andra, men till Carina Pullimham, som vi sa han är, eller hur? Jag bara Pullimham igår. Och gick till Systembolaget, jag ska vara ärlig, jag köpte en whisky, det får man göra när man käkar keto och LCHF, så det går bra, vet du, ibland en liten virre. Men där stod en gubbe som har berättat om förut, om ni kommer ihåg det, eller så var det inte alla som har hört det. Men han är fantastisk. Jag brukar säga det till tiggare som gör någonting. Faktumfolket då i USA, du vet Christer, när man körde in till Manhattan 78 som du har gjort många gånger från New Jersey, kommit till Holland Tunnel och Lincoln Tunnel, då stod de när man kom in Manhattan med så här tidningspapper och torkade vindrutorna och det, de gjorde något i alla fall tyckte jag, man kunde ner med rutan och göra med en dollar om man kände för det. Och i Malmö och i Sverige så sitter många tiggare, det är väl trafficking offer förstås, på sina arslen och säger hej hej vid varenda butik och så vidare, och så kommer de och samlar in skiten. Men den här gubben i Limhamn, han har sett många gånger. Han stod där med sin skylt igår igen och vandrade omkring och gick så fint. Och så ställde han sig vid Systembolaget utanför. Och han har ett enda ord på sin tigarskylt utanför systemet. Törstig. Och han får pengar som fan. Alla ger hans cash. Ja, det är ganska smart. Alltså. Ja, förlåt, Stina Kjellén här. Hon skriver... Vi får hjälpas åt att skänka pengar till Carina så hon kan hjälpa sin bror. Vilket är det mobilnummer det är det? Skriver hon ner. Och sen får ni inte glömma min resebyrå som Agneta skriver här. Rekommenderar Hasses resebyrå flyg och far till alla NATO-fanatiker. Ni får inte glömma den resan där och boka den, för det är bara att jag blir fullt med planen. Sen så ska jag dra en rolig historia, men kan jag göra det, Christer, eller? Kör alltså. Ja, det är den sista, du sitter i mitten. Det är den sista historien nu. Det var en gång en bellman som stod på ett brunnslock medan han sa 22, 22, 22. Då kom en polis och frågade vad han gjorde. Bellman sa att han hoppade på ett brunnslock medan han sa 22, 22, 22. Då frågade polisen varför. Bellman sa att det var för att det var roligt. Och då ville polisen testa. Men då åkte brunnslocket av och polisen ramlade ner i hålet. Bellman låg tillbaka det och sen hoppade han på det igen och sa 23, 23, 23. Jag tycker den är så jävla rolig. Den är väl upprepad tycker jag. Ja, tack så mycket, det var det jag ville säga. Ja, nej, men det är kul att vi jag tänkte vi skulle ta det som sista punkt här. Vad kan vi göra för att lyssna på sheriffen när han läser roliga historier? Men vad finns det för positivt i Sverige? Jag tänkte, Justin, du får börja.
finns det någonting vi har att se fram emot? Finns det någonting som är positivt? Sverige har ju varit ett fantastiskt land. Nu är det ju på dekis så att det bara sjunger om det. Men kan vi se någonting positivt? Öystein? Ja, man ska ju, man får ju, man måste ju ha någon sorts hopp, va, som tror jag Stefan sa tidigare också. Mm. Och det, ja, det positiva, det är det att det verkar som att det går jävligt trögt, det har jag sagt alltid, men det är fler och fler som vaknar trots allt. Och det beror på att vi sjunker längre och längre ner i skiten. Mm. Det är ofta det som behövs för att en del ska vakna upp, va, och det säger jag ingenting om. Det bara är nog så. Och just nu så är det mycket skit. Alltså det är allt ifrån som jag pratar om NATO då, va? Men det är fortfarande då de som har klimatångest, och det är fortfarande mycket misshandel, det är våldtäkter, det är bilbränder och det är sprängningar varenda jävla dag, och det vet ju Christer som har dagens elände. Och jag menar, så Sverige har ju verkligen blivit totalt förstört av våra politiker. Själva surfar de vidare på sin räkmacka, va, dras tillbaka på diverse poster då, som vi har pratat också om tidigare idag. Det är en polarisering utav makt och slavar, kan man säga, i Sverige som är den har ju nästan nått så långt den kan gå, för att det funkar aldrig i en fasciststat eller totalitär stat hur länge som helst. Det har historien visat. Ibland tar det lite tid, men som svar på din fråga, ska vi vara optimistiska? Ja, egentligen så kan man vara det om man vill det. Det är lite grann att man måste vilja själv också. Man måste säga till sig själv att det här, jag är lurad. Alltså, jag är bedragen av mina egna företrädare. Det handlar om vilja att se det. Det handlar om rädsla att vakna upp till en verklighet som man faktiskt borde kunna påverka tidigare. Och inse att man har blivit lurad, bedragen på alla sätt och vis utav våra egna så kallade demokratiskt valda makthavare. Det är ett systemfel. Så att om folk gör det, ja, hoppas att det överger en. Och det är fler och fler som vaknar, fler och fler rörelser som skapas också i protest mot det hela, va. Men jag vet inte, det kanske krävs en riktig revolution med baseballträn och kanske ska nyttja då de här teknikerna som våra så att säga ungdomsgäng, som man kallar det för, tillämpar då. Fast tillämpar de på lite andra offer än vad de gör. Jag vet inte om det krävs. Men jag tror ändå, jag är hoppfull, jag är alltid det. Men jag vill inte sen att poängtera eländet. Och att ni lurade, alltså förstå det. Alltså, många har förstått det, men väldigt, väldigt många fler har inte förstått det. Tack. Mm. Stefan, vad ser du som kan vara positivt? Ja, just det, det är kloka ord. Vad sa du? Vad var frågan? Hej. Nej, det är många i alltid i kommentarsfältet som vill höra positiva saker, för vi tar ju ofta upp inte negativa saker, vi tar upp sanningen, och sanningen är negativ. Men ja, ser du någonting som är positivt i Sverige? Alltså, jag har så jävla svårt att svara på den frågan. För det är precis som ni säger, det är negativa saker, det är det som påverkar ditt liv negativt givetvis. Det är det som sitter i närminnet. Men jag skulle vilja, alltså, vill du göra förändringar, oavsett om det är i familjen eller i företag eller i landsting eller kommuner eller vad fan det än är, så måste du få med dig alla människor. Och det är så det inte funkar längre här. Förr hade du ett land bakom dig, du hade en befolkning som röstade liksom på ett sätt, och du hade en helt annan uppslutning till saker. Det har du inte längre, så jag lite obenägen till att tycka att det är, jag ser någon positiv förändring. För det, du hör ju, du bara gå till Centerpartiets nya partiledare. Vad fan ger det för signal till svenska folket? Ja, han sitter och har en kusin i turkiska regeringen, och jag blir
tok i huvudet. Såna här grejer retar upp mig. Ta bort mitt fokus från det som kanske är viktigt. Alltså det är ju så. Negativa saker påverkar mer än positiva. Positiva, de påverkar dig här och nu. Negativa, de hänger med liksom. Så att det, vi behöver få in folk som bryter det. Vi behöver få in människor som faktiskt tar till sig våra känslor. Alltså med kärlek och hjärta och hopp och förtvivlan. Alltså ur och skur. Jag vet inte, hur fan svårt kan det vara? Kan jag tycka, men jag antagligen är det. Tack. Ja, positiva tankar ger positiva resultat. Tim, ja, innan Håkan kommer in. Många gillar inte kanske min positivitet om Malmö, har jag märkt, både på min egen kanal och andras. Men det skiter jag i. Jag ser det samtidigt som att man måste försöka ha ett bra liv. För annars rinner det iväg bara på massa gnäll. Och så är inte jag i alla fall. Jag måste säga det snabbt bara. Att här i Slottsstaden och Ribban och på många ställen i Malmö, 80% av Malmö, finns egentligen inga problem. Man kan prata om problemen och det finns problem. Men som du själv läser upp i Dagens Vekrister, så är ju de här bilbränderna på en mycket, mycket liten del av Malmö. Jag har inga problem med Malmö, jag har inga problem här, jag har inga problem i stan. Jag var i stan igår, jag var på kasinot, jag var runt överallt. Jag är på Möllan, jag har inga problem på Möllan bland alla irakiska restauranger, iranska restauranger. Troligtvis för att jag ser ut som en jävla blatte själv. Men, jag försöker ta det positiva med god mat, trevliga människor. Och jag råkar inte ut för många otrevliga utlänningar någonstans. Sen som jag säger i fönstret till Malmö ibland, att visst är det som det är. Och vi måste förbättra det, och det har gått för långt. Det var politiker och skylla på. Men jag tänker i alla fall inte leva resten av mitt liv och bara deppa och det trist, utan jag kör på som, och tar liksom det bästa av kakan, så att säga, bara. För att annars så losar man bara själv hela sitt liv. Mm. Håkan? Ja, det som någon skriver här i kommentarsfältet, positivt. Det är Mello ikväll och så börjar Let's Dance redan i mars. Fan. Ja, skämt åsido, så jag gläder mig lite grann åt opinionssiffrorna. Det här med Muharrem Demirok då, som har tagit över efter rödtoppen. Det innebär ju att Centerpartiet försvinner. Det är ju det positiva. Och så sen Miljöpartiet har redan försvunnit och Liberalerna på väg samma väg. Så att, det finns en hel del att glädja sig åt. Sen det här uppvaknandet, det sker bland människor som har insett hur lurade de har blivit. Men det gamla talesättet stämmer ju tyvärr. Det är lättare att lura folken och få dem att inse att de har blivit lurade. Tyvärr. Men uppvaknandet sker fler och fler. Vi ser också i kommentarsfältet här. Det är ju supervakna människor. De flesta. Och de diskuterar sinsemellan och det är jättekul. Så jag säger som Tim också. Jag tänker inte gräva ner mig i eländes elände. För den sakens skull, utan man får fan försöka tänka lite positivt. Tack. Hasse. Ja, jag håller med Tim. Jag har inga problem att gå ut varken heller i Angered eller i stan och så vidare. Och det är ingen jävel som attackerar mig eller bråkar med mig på något sätt. Utan jag har väldigt svårt att se positivt. När man ser hur utvecklingen är, det enda som är positivt nu när klockan är 10 strax att bolaget öppnar. Det är ju positivt tycker jag. Men nej, jag vet inte, jag är kanske lite pessimist utav mig med tanke på att man vet hur det ser ut. Men det är klart någonstans finns det ett ljus i tunneln. Det fattar jag också att det gör, det kommer väl att bli. Men det kanske inte blir i min livstid, men vad gör det? Det finns ju andra efter mig. Så att ja, jag vet inte, jag är lite kluven där. Tack. Christer, får jag be dig om en sak? Det är jag först. Jag vill bara göra en sak. Jag ska bara göra en sak. Systembolaget öppnar. Det är Tim, sen Carina. Du vill jag ska, be inte, jag ska inte ta över Carina. Jag ska bara be Christer om en tjänst. Kan du lägga upp Jens Tammerstedts kommentar där, är du snäll? Det är bara en liten bit upp. Det finns en poäng med den som jag vill ta upp kort bara. Ja visst, men Carina, gå in nu så letar jag efter kommentaren. Ja, positivt. Då ska man titta på Tim. Och sen har vi ju Bibeln med Jesus. Och jag är djupt troende faktiskt. Ni får kalla mig vad jag vill, helare eller halvare. Och vi är inne i sista tiden.
också säger jag som Joe Tempest och Europe, it's a final countdown. Det var jag det säger, det är positiva jag har. Ja, Joey Tempest bodde ju i Upplands Väsby. Han är 3 år äldre än mig. Två år äldre än mig. 3 år kanske, jag kommer inte ihåg nu. Och vi hängde mycket när vi var barn. Vi var mycket i Upplands Väsby när jag bodde i Vallentuna. Men sen blev de ju stora där med Europe. Och det var kul. Jättekul för dem. Sen var det ju den här skattegrejen så att de var tvungna att bo utomlands ett par år. Tim, ta upp det här med Jens. Ja, poängen som jag ville säga snabbt var bara att det bor otroligt mycket stockholmare i Malmö. Jag träffar stockholmare jämt och ständigt. Både de jag känner och inte känner. Och jag ville bara säga det till många som kommenterar. Jag har ju varit mycket i Göteborg i mitt liv. Jag är ofta i Jönköping. Jag har bott i Gränna i flera år. Jag var i Stockholm nyligen, där är jag ofta. Och i andra orter. Malmö är långt ifrån värst. Det finns många städer i Sverige som är mindre än Malmö. Som har större problem. Så att kom ner till Malmö, ni som har skrivit så mycket till mig att ni aldrig har varit i Malmö. Jag kan köra värsta guidade turen. Vi kan stanna som en jävla pitstop på en Formel 1-bana och dricka bira hela dagen. Så kan ni få se. För att det är synd att sabba Sveriges sydligaste, största stad, så att säga. Va? Men det finns ju saker att göra över hela Sverige och det måste vi göra tillsammans. Jag vill bara säga det, att det finns ingen anledning att ge upp liksom, och deppa ner sig. Jag vill bara säga en sak. Välkommen till Sofiero och Helsingborg. Tim, du har varit i Helsingborg, va? Jag måste bara fråga det. För att kom till Helsingborg, för det är vackert. Göteborg är Sveriges framsida. Kom ihåg det. Det är vi som är huvudstaden i Sverige, Göteborg. Okej, Stefan, jag får inte ställa min fråga. Jag vill bara säga till Karina, jag har en arbetskamrat som är från Helsingborg, eller hade, jag har ju bytt jobb nu. Och så när vi säger Ramlösa, han får ju rycket varje gång. Det är inte Ramlösa, det heter Ramlösa. Ja, det heter Ramlösa, får jag väl en. Det heter Ramlösa. Vad fan det står ju. Det står ju R-O-M, det är inte 2-M. Då är det liksom... Det är för fan en konsonant efter M-et, eller? Det är fan vad grymt han är nu. Det är så jävla viktigt. Han sa det, för helvete. Säg rätt. Ta bussen till Lund. Det var inte så jävla grymt i nu då. Får man ta en sista rolig historia innan man måste gå? Ja. Ja, jag vet inte fan vad hittar den här. Det är ju Hasse som har förgiftat mig med snusk alltså. Men vi kör väl på den här i alla fall. Det var bonden och drängen. Jobbar på åken. Då säger bonden till drängen att hämta hans stövlar. Då drängen kommer in upptäcker han pigan med ändan i vädret. Han kan inte hålla tillbaka utan hoppa på pigan som inte nobbar honom. I köket hittar han bondmoran i ungefär samma ställning. Och han är inte sen att utnyttja situationen. Men där får han nobben. Rör mig så ropar jag på bonden, skriker hon. Det är han som har sagt vad jag ska göra, svarar drängen. Öppnar fönstret och ropar. Visst skulle jag ta båda. Ja, naturligtvis, svarade bonden. Varpå drängen tog båda stövlarna och gick ut. Ja, men det är kul att ha lite roligt. Öysten, du ville säga någonting. Jag får aldrig ställa min fråga till Tim. Ja, det kommer. Du får göra det efter mig. Jag tycker det var kul det här med. Jag vill bara säga, Centerpartiet som har betalt igen så här. Det har ju blivit nu en riktig sån här avskälpningsplats. Det jag skulle vilja, egentligen avskälpningspartiet. Jag är tidigare kallad för pedofilpartiet, va? Men nu är det... Nu är det så mycket konstigt folk i det här jävla partiet, de få som är kvar, va? Så ja, det måste bli en sorts jävla avsköpningsplats. Och sen, the final countdown, det vill jag lite grann det är en fin låt, och Christer, du har också kommentarer till det här. Den hade jag faktiskt som melodi när jag ett av mina program för typ ett halvt år sedan körde iväg mina raketer. Och det var ju YouTube och Google, två raketer. Du hade som bakgrundsmusik Final Countdown, om du inte har sett den.
Jag har sett den. Tycker jag själv är en av mina absolut bästa videos som jag har gjort, va? Det var då när de fockade mig. Och som Google äger YouTube, va? Det var ju som bye bye. Det, jag tror videon hette bye bye 1, första raketen, och bye bye 2, den andra raketen. Det var underbart att göra den från Cape Rönne och skjuta iväg de där jävlarna. Den finns kanske inte på Svebtio, men den finns tror jag faktiskt på Rumble. Men så är det. Det var bästa videon som du har gjort i historien. Alltså, eller bästa videon på tuben i historien, Hasse. Ja, men sen det slutar med en atombomb liksom. Så det är ganska coolt, alltså visuellt också, tycker jag själv i alla fall. Jag tyckte det var fantastiskt. Ni som inte har sett den måste se den. Hasse, förlåt. Jag tyckte Morgan försöker komma in, men det funkar inte. Ja. När du skickar de raketerna ut, det tyckte jag var så jävla klockrent. Fy fan vad bra man var. Jo, det var en kille här i kommentarsfältet som ville du skulle dra en historia. Jag drar den sista. Du hörde den förra gången med Kalle, Christer, så du känner igen den. Det var så här att det var en kille som hade en papegoja. Och han har varje gång han sov och rakade sig hemma då, och så säger papegojan så här att akta så du inte skär dig, akta så du inte skär dig. Och han blev så jävla trött på det papegojan så han tog den här och stoppade ner den i toan och stängde locket. Och sen var det så efter världen att så kom frugan hem och hon hade menstruation och hon gick in på toa och skulle sätta sig och göra sina behov. Och då säger papegojan så här, ja vad var det jag sa, vad var det jag sa? Och det var inget dåligt jack heller. Ja, du körde ju den igår. Ja, precis. Ja, ja, nej, vi har kört en timme 6 minuter. Jag har bara en kort fråga till Tim innan vi avslutar, för alla har sina sista ord. Men Tim, jag har varit mycket i Malmö i mina barns dagar. Och jag har ju några av mina bästa kompisar. Hasse har träffat några av dem i Göteborg. Mm. Men vi brukar träffas i Lund och så tar vi pågatåget över till Köpenhamn. Och ja, käkar och kanske tar oss en liten stänkare också. Men har Malmö blivit bättre eller sämre med Öresundsbron? Det är min fråga, du som bor där. Alltså mitt svar är ju både och. Jag älskar ju båtarna. Jag tror inte det hade varit hållbart med så mycket människor, inte bara utlänningar utan svenskar i allmänhet som ska ner till Europa och jobbar i Köpenhamn och allting. Jag känner många folk som jobbar på Kastrup och annat, va. Det hade inte varit hållbart med båtarna och det. Så att, det har väl blivit sämre på det sättet att det troligtvis kommer in mer skit och då kan man ju mena både droger och folk och annat. Men totalt sett tycker jag det är bättre med bron, men det är dåligt att de la ner båtarna. Vi åker ofta till Helsingborg och turar till Helsingör. Det är fantastiskt. Helsingör är en fantastisk stad. Men här kunde man åka till Dragör från Limhamn och till Köpenhamn från Malmö. Och det saknar jag väldigt mycket. Men så som din fråga är ställd så slutar det nog åt att det har blivit värre istället för sämre. Alltså. Det är mer problem som lättare kommer in i Sverige om man säger så. Mm. Okej, en timme 6 minuter. Sista ordet. Håkan Bergmark, du är först. Och sen ja, får vi se vem du blir näst. Jag tror Håkan har frysit. Nej då, han är med. Är han med? Ja, jag har Sverige och koppling. Tyvärr, det är vi är 330 man just nu. Så att, Håkan, dina sista ord. Ja, nej, men jag är bråttom iväg nu. Det är hockey sen och så vidare. Tack för alla kloka ord här och roliga historier, Hasse och fler. Jättetack till alla som kommenterar. Jag vet att de har börjat lära sig nu. Man hinner inte läsa alltihopa när det är så pass många i salongen. Jag önskar man kunde hinna med det, men det blir svårt. Tack för mig, säger jag bara, och tusen tack alla här i panelen. Ja, Karina, några sista ord. Ja, jag vill bara säga att ni är underbara i den här panelen och jag är glad för att jag får ha min skånska vän, YouTube-vän Tim Borgqvist. Ibland missar jag lite program så jag tittar lite efteråt. Men vad är det Tim brukar säga på slutet? Peace, love and understanding, right?
Så är det, så är det. Peace, love and understanding. Hasse, några sista ord. Ja, jag vill göra som Håkan sa. Jag vill tacka alla i panelen och alla tittare som var positiva och trevliga och fina kommentarer. Det är guld värt, tycker jag. Det är väldigt roligt och det är därför man vill hålla på med detta. Så att, ja, jag vill önska er alla en fortsatt fin dag och vara rädda om varandra. Så ses vi nästa lördag, mitt annat. Mm. Stefan? Ja, jag kan ju inte annat än bara känna kärlek. Så är det ju. Jag älskar ju det här. Jag tycker det är jävligt roligt. Och... ja, jag kan inte riktigt placera ord så på det sättet. Det är det med att tacka. Det är klart det har man gjort varje gång. Men jag vill ändå meddela det att det är ju inte bara här utan det är ju även utanför detta forum som jag faktiskt har kontakt med många av tittarna också. Mm. Även om jag inte har en egen kanal. Men de har ju sökt upp mig ändå. Det, jag tycker det är jävligt kul. Mm. Jag tycker det är roligt. Jag både hjälper och skälper tänkte jag sagt. Men nej, det gör jag inte. Skälper jag aldrig. Men jag finns där alltid. Och jag tycker det är trevligt. Jag svarar i min telefon. Och, ja, det är roligt. Det är kul faktiskt. Många här... som sitter och tittar. De vill få sin röst hörd. Men de vågar inte gå ut med ansikte eller liknande. Alltså de vågar inte ta steget helt enkelt. Varför jag sitter här? Det var ju på grund av Hasse. Det är ju hans jävla fel allting. Allt är sheriffens fel. Ja. Det är helt okej. Ja, nej, men det förstår hur jag ramlade in en gång i tiden. Det var ju tragiskt, men jag menar, det blev ju positivt. Så jag menar, man bygger upp allting på ett positivt sätt. Så att, ja, du och jag vet ju historien, Stefan. Ja. Vi kan ju den, och den behöver vi inte gå ut på med officiellt. Nej, men alltså, du förstår vad jag menar. Jag kan tänka mig många av tittarna som har tillkommit det senaste året. Kanske de har ingen aning varför jag sitter där. För det, jag menar, jag är ju inte lika mycket tillföra som de är andra smarta herrarna. Ja, nu pratar jag inte om dig, Hasse. Nej. Jag visste det. Ja. Just den, och kvinnorna, framförallt kvinnorna då. Det är så roligt. Vi är fortfarande 315 personer. Det är helt otroligt. Jag vill säga mina sista ord, sen får jag just den avsluta. Fantastiskt. Vi var nästan 400 personer. Hur kul som helst. Jag måste gå och begann då. Ja. Nej, vi ska avsluta. Jag bara har ett sista ord från Öystein, för han har inte fått tag i sitt sista. Ja, nej, men alltså det är ett härligt gäng. Och som Stefan sa, man brukar tacka varenda gång. Man kan ju tacka. Jag kan tacka också. Men Stefan vill jag säga så här. Jag tyckte han sa något lite nedlåtande om sig själv. Som jag vet inte vad egentligen jag kan tillföra eller varför jag är här för. Du fyller en jävligt viktig funktion. Du är ett av de absolut viktigaste i den här gänget tycker jag. Jag lyssnar väldigt mycket på det. Alltid mycket kloka ord. Du är en vis människa och du har livserfarenhet och sånt som krävs för att bli livsvis. Öystein, nu får du lugna ner dig lite grann. Jag ska ta det också, Hasse, sen för fan. Nej, så att jag är väldigt glad över att Stefan är med också. Ja, och då hade han inte varit med, då tycker jag att då är det en lucka som fattas. Så är det. Mm. Men det är likadant egentligen med alla andra, men Stefan är inget undantag, va? Det jag vill säga, va? Och det är ett härligt gäng och det är ett härligt kommentarsfält med alla som kikar på det här, va? Jag försöker bara själv vara naturlig och det är lätt för mig. Jag är arbetslös och precis, jag är pensionär. Jag har ingenting liksom att vara rädd för, man säger så. Men jag har varit ganska rebellisk hela mitt liv. Men det här är ett härligt gäng. Och jag älskar människor som vågar tala ut, som är och kan tala från hjärtat och kan tala från förnuftet och vågar stå för sin sak, va? Även om den inte är politiskt korrekt, som det heter, va? Så jag kan stanna där. Trevlig helg på allihopa, både panelen och de som lyssnat. Tack. Ja, jag tackar allihopa. Håkan var tvungen att dra, jag vet det. Men alla tittare, hur härligt som helst, och få 400
personer i salongen en fredag, en lördag morgon. Det är helt fantastiskt. Och Stefan, du får inte ta åt dig till all den här beundran nu. Ja, men det måste jag göra nu. Jag kommer gå och lalla hela dagen nu. Jag tror att till och med jag ska börja städa lite hemma. Nej, kan ju du kan inte bråka i soffan nästa gång. Då får vi nästan bli kompisar. Man kan ju ljuga om allting. Det kan jag med göra. Men du, PK. Det går en timma mellan negativt och positivt. Jag måste tillbaka gå. Ja. Hej då. Och nästa vecka på lördag så ska vi hitta på något skit mot Stefan så att han får tillbaka. Ha det gott allihopa. Tack alla tittare. Hej då alla glada. Tjingling.